Vi ska börja med att starta GarageBand. Och på plustecknet får vi en ny låt. Vi kan välja bland olika instrument, men vi börjar med de här med kugghjulen, för det är så kallade automatiska instrument. Här ska vi bara välja vilken typ av trumsound vi vill ha. Därefter kan vi ta tärningen och testa så många gånger tills vi har en bra trumkomp. Och vi kan när som helst byta också de här trumkompen. Då vi sen ska börja banda så ser vi verktygen där ovanför. En röd knapp att banda med, en triangel att spela med och den längst till vänster att gå tillbaka till spåret, till början av spåret. Under shift-nyckeln får vi ändra på tempo och tonart. Och under lilla plustecknet så väljer vi längden på den här sektionen och vi kan ha många sektioner. Och då är vi redo, trycker vi på röda knappen och då börjar det banda in. Under inbandningens gång kan vi flytta på de här instrumenten i det här rutnätet för att få dem att låta lite annorlunda. Då röda bandet blir grönt så har vi gått till playback. Då får vi alltså lyssna på vad vi har bandat in. Som följande går vi till keyboarden och vi kan börja med att välja ett annat instrument än piano. I det här läget får vi antingen välja mellan att spela manuellt med baston och andra riffar eller lägga på autoplay så att programmet själv väljer hur instrumentet spelas. Här behöver vi inte veta mer än att vi vet under vilken takt som vi spelar vilket ackord. Och då går vi till gitarren och väljer en elgitarr. Och här väljer vi att inte spela ackord utan vi ska välja notes, alltså toner istället för ackord. Och här väljer vi ett annat basinstrument. Och märk väl, här finns olika inställningar som cut-off och frequency modulation. Och medan vi spelar kan vi ändra på de här inställningarna. Thank you.
Därefter går vi till mixarbordet och här ska vi justera ljudvolymerna. Vi väljer alltså ett spår, går till justeringarna och kan ändra på volymen. Och då vi är klara trycker vi på välj, väljer vilken låt och exporterar den till e-posten. Och då får vi den i M4A-format.